in i mitten här. Välkommen fram. Är det någon extra grej som... Eller är det... Nu ska du få en mikrofon här i handen. Det är samma sås i burken där som jag... Så. Då kör jag kör lite sån sopp... Alltså, vi börjar äta. Ja. Rickard, berätta nu om dina tankar kring den här rätten och ditt sätt att presentera det på. Och, ja. Jag har ju utgått ifrån Hjälmargös. Så nära. Åh, jävlar. Ja. utgått från Hjälmargös då, som kommer från ett hållbart fiske. Och jag har sett till att använda hela fisken då. Ja. Både ryggbiten som är stekt i riven mandel. Jag har gjort en liten aladåb på slaget och på stjärtbitarna. Och så har jag stekt skinnet riktigt, riktigt krispigt för sig. Mm. Sen är det en sotad burfångad havskräfta. Som den är bara vänd på spishällen i stort sett. Lite lätt rimmad i den också. Sen har jag en purjolök som jag har bränt på ordentligt på 300 grader i ugnen. Och hel. Sen har jag tagit bort de här yttre brända bladen och de här inre lagen blir så mjälla och goda. Så att då har han använt dem för sig. Och säljer vi krämet. Vad var det som fick dig till att liksom vända lite grann på serveringen? Att du kör en huvudpjäsen på apar? Ja, egentligen så var det väl att jag tyckte det såg bättre ut. Jag hittade ingen plats att lägga fisken när jag hade börjat tänka ut hur jag skulle lägga. Så enkelt kan det vara? Så kan det vara. Jag tycker det var väldigt intressanta smaker och otroligt vällagad fisk. Tack. Berätta exakt hur du gör med denna. Jag filerar, det är ju ryggbiten som jag skär ut när jag har filerat den. Och så rimmar jag den. Lindar in i plastfilm och fixerar den så att den blir lite rak och fin. Så jag kan skära fina bitar sen. Och sen tar jag ut den i plasten, vänder den i riven mandel. Och... steker ordentligt med smör. Och sen har jag spart smöret från stekningen och spräckt såsen. Det är ju en havskräftsås då. Eftersom det är havskräfta och så vidare. Väldigt mjäll och fin. Det faller ju så här väldigt... Ja, bra. Häftigt, för det kan vara lite... Jag åt en gös innan idag som hade en annan textur. Den här var väldigt trevlig. Ja. Du väljer att köra vissa delar då som är kalla inslag. Berätta om det. Ja, eller, jag hoppas att de upplevs som lätt tempererade och ljumna. Eller jag upplevs de helt kalla? I förhållande till fisken. I förhållande till fisken, ja. Fisken, ja. Jo, nej, jag tycker väl egentligen inte att de här grejerna behöver mer värme. Än, dels havskräften. Jag vill ju ha den här råa känslan på den. Blir det varmare så blir det lite knepigt. Och sen aladåb käkar man ju... kanske inte, men kallt traditionellt sett. Ja. Nej, men mycket intressant att se att du är extremt varsam med råvarorna. Väldigt försiktigt och bra tillagat. Extremt bra hög smak i såsen. Fräscht intryck, tycker jag. Är det en rätt som du känner att känner dig trygg med? Om du skulle tävla nästa vecka, skulle du köra på samma tema, samma anrättning? Ja, absolut. Och det är inga delar i den du känner att det här kunde jag gjort bättre eller det skulle jag förändrat? Nej, det är klart det kanske finns någonting, men jag känner mig positiv. Om du jämför denna semifinalen gentemot den andra du var med i, hur är skillnaden? På tävlingsupplägget eller på... Nej, för din egen för del. Min egen del. Ja. Ja, förra gången då visste jag ju knappt vad det handlade om. Jag tänkte, fan vad kul att skicka in och testa. Jag började ju tävla som rätt gammal ändå. Relativt. Då visste jag inte hur det gick till på något sätt. Så att, den rätten kände jag väl på en gång. Att okej, den var lite väl enkel, tror jag. Jag noterar, innan du skulle gå in i ditt kök så gick du runt med en liten lite lurar i öronen. Lyssnade du på musik eller mediterade du? Eller? Nej, jag lyssnade på en spellista som jag och Robin Engdahl som var i Linköping förra veckan. Vi har gjort lite spellista på Spotify som vi har lyssnat på när vi tränar. Det funkar bra, kom i stämning. Ja, jag måste säga också att det har varit en fröjd att se dig i köket och varit harmonisk hela tiden. Och kunnat släppa fram ett leende lite då och då också. Ja. Ja, det är viktigt. Måste ha kul också. Vi säger som de andra, till som jag sagt till de andra, att
jag och Anders, vi kan inte bedöma, eller vi bedömer kan vi göra, men vi kan inte påverka någonting. Men enda vi kan göra det och önska dig lycka till. Tack för det. Grattis. Tack. Hej så far, Rickard.